mitt i vintern. Jag undrar naturligtvis vad jag gör. Jag är nere och tittar till båtgården här och ser hur det står till med alla båtar. De har ju övervintrat här. Välkommen till min kanal. Det är kul att du hänger med. Det kommer hända lite nya saker på den här kanalen nu framöver. Och jag tänkte berätta lite grann om det i det här avsnittet. Så häng med till slutet så ska du få veta vad som är på gång. Det är, jag har lite nya planer. Men först ska jag kika runt lite här nere. Jag är nämligen på jakt efter en ny plats att ställa upp båten på. Så jag ska kolla lite här om det finns några tomma. Jag har ju lagt ut lite videoklipp förut om segling. Jag har varit ute och seglat framförallt på kusten. Nu är jag ju uppe i Vänern med båten, men vi var ju nere på kusten. Och det är ju 2 år sedan nu och jag har lagt ut lite videoklipp därifrån. Nu har situationen blivit lite annorlunda för mig just här nu. Så att jag tänker att då får det hända något på den här kanalen också. Lite mer uppdaterat, lite mer nytt material som jag ska lägga ut. Och det beror på att jag är nämligen pensionär. Så helt plötsligt har mitt liv förändrats totalt. Ifrån att ha jobbat och fundera på hur man ska hinna med allting så. Jag har nu helt plötsligt hur mycket tid som helst. Jag ska berätta lite mer om det där sen. Här ser jag att här finns det plats. Där har vi en lucka. Jag har inte så många platser utomhus här. Men här har vi en lucka, det ser jag. Jag har stått här förut för ett antal år sedan. Jag hade min gamla båt. Här har vi en lucka till. Och där borta ser det ut som att det också är en lucka. Så att det borde inte vara några problem att kunna knösa in här. Det har varit riktigt mycket snö. Det har varit snöstormar som har dratt över här. Och resterna finns ju, men idag så är det första dagen på länge som det är plusgrader. Så att nu är det ju blandat med regn och snö som kommer. Men det slaskar ju något fruktansvärt och det finns ju lite grann att smälta bort här. De har ju fullt sjå med plogbilar och grejer och hålla rent på gaturesan. Häng med så ska vi se vad som händer. Ja, som sagt var, jag har gått och blivit pensionär så nu är jag alltid i världen. Jag tänker att jag har lite funderingar kring pensionärslivet men framförallt kring den här lilla videobloggen som jag har hållit på med. Jag tänker att nu kör vi igång på riktigt eller lite mer regelbundet. Så om du vill följa med i den här bloggen här så rekommenderar jag att du går ner och trycker på prenumerationsknappen och ser till att du får en notis om när det kommer nya avsnitt. Förut så har jag ju bara filmat lite på skoj när vi varit ute och seglat och det har ju blivit lite på, inte sådär jätteallvarligt utan bara kul att ha lite film och visa för kompisar och vänner och så lägger jag ut det och så. Och även för sin egen del är det jätteskoj att ha filmer att titta tillbaka till. Jag tror att jag har så gamla som börjar 2010 någon gång midsommarfilmer ifrån som ligger. Och det är jättekul att gå tillbaka till dem efterhand och minnas hur det var då. Och det är lite tanken med det här med att filma då, från början. Och därför jag började, för att ha minne för sig själv då. Men nu tänkte jag göra lite mer. Jag tänkte jag ska släppa lite regelbundet. Video som kommer ut kanske varje vecka. Som handlar om segling. Nu är det ju svårt på vintern så här. Det är ju det som är problemet. Men det finns så jättemycket att prata om ändå. Och vi ska sätta igång snart med båten. Jag har en del att göra på båten. Kommer jag liksom ha sådana avsnitt. Där kommer det handla en del också om hur det är att vara pensionär och hur jag upplever det. Och jag tänker om det livet, det nya livet så. Så att det blir väl kanske inte bara helt utslutande om segling. För det är ju svårt. På sommaren är det ju bättre då. Blir det ju mer segling. Men
Men nu så är vintertid så kommer jag nog lägga ut lite andra grejer så. Min plan är nog att i april någon gång så ska jag försöka få i båten. Alltså tidigare än vad jag brukar. Jag brukar nog sjösätta någon gång i maj. Men nu blir det någon månad tidigare i år. Och tänker man efter nu så är vi ju faktiskt inne i januari redan. Så att det går fort nu. Även om man tittar ut här och ser att som det ser ut här så tror man ju inte att det är dags att sjösätta inom 10 veckor eller någonting. 15 då. Här ligger jag med båten normalt sett. Här är min båtplats. Rätt ut här. Nu är jag här nere för att jag håller på att kolla med vinterförvaring inför nästa vinter. Vi ska åka upp och titta på båten och så ska jag visa hur den står nu. Men nästa vinter så vet jag att jag kommer inte få stå kvar där, utan då kommer jag behöva en ny plats. Och då ska jag kolla med föreningen här om det går att komma in till vid båtgården här borta och ställa upp båten. Det blir ett nytt sätt för mig. Får vi se vad de säger. Jag är redan igång och funderar över sommaren var man ska segla någonstans. Var ska man ta vägen? Förra sommaren var jag bara uteslutande i Vänern av vissa skäl. Så att jag kommer inte vidare. Men denna sommaren som kommer nu så har jag faktiskt stora möjligheter att åka någon längre sträcka eller komma ur Vänern och komma vidare. Men jag har lite funderingar och lite planer. Hur går det för er? Har ni börjat tänka på sommaren redan? Eller har ni redan, en del kanske redan har planerat färdigt precis vad ni ska göra? Det har inte jag, men jag har lite tankar har jag. En sak som jag vet som kommer bli i sommar, det är att jag förmodligen kommer att få segla ganska mycket ensam. Min fru ska åka på resa och kommer att vara borta hela sommaren. Så jag har möjlighet att segla ensam. Och då bestämmer jag ju helt och hållet själv vart jag ska åka. Det här med segla ensam har jag ju gjort förut. Även om inte några längre sträckor så, eller längre resor. Några dagar har jag ju seglat ensam och så här. Får man börja tänka lite på det också då med säkerhet och sånt när man är själv. Det blir ju lite annorlunda med man ska lägga till och så här. Och även om man får dåligt väder och man kan hantera båten och reva segel när man är ute ensam. Och det börjar blåsa i. Såna här saker. Man behöver ju se till att man inte trillar i plurret. Det är mycket sådana här saker med säkerhet man behöver tänka på. Och även att man är anträffbar eller kan kommunicera. Så att ens familj och omgivning vet var man befinner sig någonstans. Så de inte behöver vara oroliga. Här är det fantastiskt att titta ut över Vänern. Man kan knappt inte tro att man har seglat här. Så ska ni få se. Det är nästan som att horisonten och sjön flyter ihop här borta i ett grått dis bara alltihopa. Man ser inte horisonten ut över vattnet. Ja, men vilka möjligheter man får när man blir pensionär. Jag tycker det är fantastiskt. Jag får all tid i världen och ägna mig åt det som jag känner att jag vill göra nu. Det innebär ju också en hel del annorlunda. Man får tänka lite annorlunda över hela. Det blir en liten omställning från när man jobbar till där man har all tid i världen och är ledig och så här. Men för min egen del så är det ju så här att jag kanske är en liten rastlös själ så där och lite kreativ, så att jag har svårt liksom att tänka mig att bara gå och fördriva dagarna och liksom vakna och ta dagen som den kommer och så, utan då blir jag nog rätt så bekväm tror jag och får inte gjort någonting, utan jag tror att jag vill gå ifrån att vara konsument till att vara kreatör, skapa saker och ting. Sen om det handlar om videobloggar eller om det handlar om något annat, det spelar ingen roll, men jag måste ha en plan så att jag sen i efterhand efter några år kan liksom titta tillbaka och tänka, men det här har jag faktiskt gjort, det här har jag använt min tid till. Det är väl den största anledningen till varför jag vill göra den här bloggen. Det är för att jag liksom utmanar mig själv lite grann
och se till att jag använder tiden på ett vettigt sätt. Jag kan inte säga att det känns jobbigt att bli pensionerad. Det kan jag inte säga. Jag har haft kamrater som har uttryckt att jag vet inte vad jag ska göra när jag blir pensionerad och hur ska det gå liksom, och det blir tråkigt att gå hemma, jag kommer att längta till jobbet och jag har inte mått dåligt på jobbet eller tyckt att det var tråkigt på jobbet på något sätt. Jag trivs med mina jobb de har haft och jag har funkat bra. Men jag har alltid haft det här i bakhuvudet att tänk om man vore ledig och skulle kunna göra det här och det här och det här. Drömmarna har inte funnits på jobbet utan de har ju funnits på min fritid. Jag har kunnat göra saker som jag verkligen vill göra. En del är ju lyckligt lottade och har arbeten där man faktiskt gör det som man önskar. Men det har inte jag haft. Inte helt fullt ut. Delvis har jag haft det, men inte helt fullt ut. Det är inget som säger att man kan förändras när man blir pensionär. Man behöver inte vara likadan i hela sitt liv. Man kan ju faktiskt förändras. Ta andra beslut, gå andra vägar. Prova på nya saker. Det tycker jag faktiskt är jag känner nästan att jag är skyldig att göra det. Att inte trampa vidare i samma fotspår. Utan att jag faktiskt ger mig ut på saker som jag inte har gjort förut. Som sagt, jag vill inte tänka tillbaka sen om 10 år. Och varför gjorde jag inte det där och det där. Men jag var någorlunda ung och orkar. För det är jag fortfarande. Jag orkar och jag har inga problem med hälsan och så. Så att det gäller att passa på nu känner jag. Så då kör vi. Så, då har jag varit inne och snackat med båtgårdsföreningen och hört med dem lite grann här. Jag hade ju lite bekymmer nämligen för att jag får inte stå kvar när jag står med båten idag. Denna vintern går bra men inför nästa vinter så behöver jag hitta en plats och det löser sig fint. Jag har precis skrivit ett kontrakt på en plats. Så nästa vinter då blir det till att stå utomhus igen. Det har jag gjort förut. Det funkar. Även om jag tycker det är lite synd att bli av med den platsen jag står i idag. Jag står i ett jättestort fint tält där det är torrt och fint. Fördelen med att stå i det här tältet har varit så bra för att när våren kommer och solen börjar komma på dagarna lite grann då blir det genast varmt inne i det här tältet. Det är som ett drivhus och det är torrt och fint. Och man kan komma igång tidigt och greja med båten och som sagt var det är varmt. Jag vet ett år då var jag inte igång med båten förrän framåt mitten på maj innan jag fick den i sjön. Och då var det ju, jag hade ju 30 grader inne i båten, uppe på båten. Det var ju så varmt så att det gick inte att vara där inne. Jag fick jobba i badbyxor. Det var det enda sättet. Så, men den tiden är förbi. Jag kommer inte få ett besked om att nästa vinter åker jag ut. Men som sagt var, jag har kontrakt så då blir det till att fundera på att skaffa presenningar, få bygga någon ställning och så vidare. Det får vi väl återkomma till hur vi löser det. Jag har lite tankar och idéer där med. Men det löser vi. Jag var ju ute i slutet på november någon gång senaste båten och då var förbrukarbatterierna fick jag ladda upp lite grann. Det var väl ingen fara men jag laddade dem. Och sen så såg jag att startbatteriet var 1255. Det är ingen fara det heller men jag tänker att nu kanske det har tappat lite grann så att vi åker ut i sväng, sätter det på laddning. Men det är härligt, nu ser jag solen bryter igenom lite grann här faktiskt. Och man får ju lite känsla då. Alltså jag vet, det är bara början på januari så att det går inte att ta ut någonting så här tidigt. Men det är härligt, det är skönt.
När står han då? Jag vet inte varför jag säger han egentligen. Det ska ju vara hon när det gäller båtar. Det är så oerhört enkelt att byta juridiskt kön idag, så det är kanske det som båten har gjort här i vinter. Så är det. Lite snö utanför. Jag kommer inte kunna öppna portarna nu, men jag har en liten dörr på sidan om där. Den här resan som jag gjorde nu hit ut, den kom jag på nu när jag åkte hit. Den kommer jag att slippa sen. Det är bara en gång nu i vår att dra ner båten till sjön, och sen så har jag betydligt kortare väg att transportera båten. Så det var ju en fördel faktiskt. Nu ska vi gå in och titta hur det ser ut. Man kan inte se att det är något snö på taket. Det verkar som det har hållit för alla snömassorna som har kommit i vinter här över jul här. Man kan se att det är fåglar som har varit här inne och gått. Det gör väl ingenting. Men taket har hållit i alla fall. Och det var ju det som var mest nervös för att det skulle hända någonting med det. Jag vet inte, ni som har sett mina videor förut, kanske har gissat vad det är för en båt. Och har ni inte det så ska jag berätta. De flesta tror att när man kommer med den här så säger de det. Ja, det är en Najad, säger de. Men det är det faktiskt inte. Det är inte Najad, utan det är en Afrodite 33 heter den. Och den är byggd varvet granne till Najadvarvet på Henån. Så att de har ju mycket gemensamt. Det ser man både utanpå och även när man går in i båten. Så en Afrodite. Ja, det ser likt. Jag tummar de här avfuktarna som står här. Ja, lite grann på botten, det kanske är en deciliter eller så. Jag lägger i nya såna här påsar i här. Och ta med ut nästa gång. Så vi kikar till batterierna. Nu kollar hur mycket det är på startbatteriet. Hur mycket fart vi har i det. Vi kan tända en lampa här inne så att vi ser någonting. Här har jag en CT-kladdare ligger M200. Och den skulle jag egentligen installera fast i båten. Jag har en gammal batteriladdare sitter i bak, men den här är ju bättre så att det blir ett projekt kanske vår här, riva ut den gamla och så sätta in den här istället. Här sitter mina batterier. Det är 2 förbrukarbatterier och så har jag ett startbatteri. Jag har väl en liten plan på att jag ska försöka få in ett förbrukarbatteri till här, så jag har 3 förbrukare. Eller kanske på denna sidan. Vi ska se. Jag vet inte riktigt. De här batterierna är 3 år gamla tror jag. Så att om jag sätter dit ett nytt så är det väl inte jättebra ihop med 2 gamla. Men jag får ta den smällen i så fall. Så blir det 3 nya nästa gång. Men nu ska vi mäta. De här laddade jag upp i slutet på november. Men det här var 12,55 när jag mätte då. 12,50. Jag vet inte om ni kan se det här, men det är 12,50 så det har tappat från 12,55 till 12,50. Det är väl helt okej.
Men det är kanske lika bra att sätta på laddning. Vi ska se hur mycket det är i de andra också. I de andra förbrukarna har jag 1278. Så de är ju fulladdade. Så det är startbatteriet. Vi sätter det på laddning så vet jag att det klarar sig. Nu hoppar det upp här med en gång här. Då får det stå så tills imorgon. Det är ingen fara med det batteriet. Om man ställer sig bakom ratten så här så är det inte utan att man längtar fram till våren. Det kan vara gött att torrköra lite grann också någon gång då. Jag tror vi åker hem nu. Men tack så jättemycket för att ni har tittat. Och hoppas vi syns nästa vecka då. Ner och prenumerera så får ni en pling i telefonen när det är dags. Ha det bra, säger vi så. Hej med er.